Programmet börjar med en av nyckelpersonerna inom politiken just nu nämligen Liberalernas partiledare Jan Björklund. Igår går kväll så kom kritik från en av de största avdelningarna inom Liberalernas Skåneförbundet, som bland annat säger den oklarhet som uppstått av liberalernas position i regeringsfrågan är olycklig. Den trovärdighet som byggts upp under många år riskerar att raseras. Och så säger man också att Det är uteslutet för liberalerna att medverka i eller släppa fram en regering som leds av socialdemokraterna. Välkommen, hit, Jan Björklund. Det var tuffa, ord, hårda ord. Ja, det finns många olika synpunkter just nu, både i Sverige som helhet och inom partierna och bland partierna om hur den här regeringsfrågan ska lösas. Och alla vill utesluta och säga nej till det och nej till det och nej till det. Och det var ju precis vad det här ställningstagandet i går också svarar du på just den här kritiken? För den är ju väldigt tydlig, nämligen nej till Socialdemokraterna, medverkan eller regering. För stunden så är det så här att Annie Löv har ett sonderingsuppdrag. Och strävan med det är att försöka bygga en blocköverskridande samverkan med Alliansen och Miljöpartiet i första hand. Vi får se på torsdag så ska hon redovisa om det lyckas eller inte. Men jag är inte beredd att idag stänga alla dörrar som finns åt alla möjliga håll. Utan vi, vi, jag tror att partierna måste nu börja fundera på att öppna upp dörrar så småningom vi ska lösa den här regeringsfrågan. Annars går Sverige mot ett extra val. Men, men nu svarar du inte på, på just den jo, frågan. Men det var, det var, jo, för, för de krävde att... ju de krävde att du skulle säga nej till vissa lösningar. Ja, och jag inte, det gör du inte. Ja, ja, så det, den ligger inte på bordet just nu. Men att, att nu lo, stänga dörrar och låsa dörrar och, och kasta bort nyckeln, mm. det är fel tidpunkt. Utan. Men du säger. Att du vill inte stänga några dörrar, men du har ju stängt en dörr, och det är mot Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet har vi stängt mot. Och då, ja, när det gäller Sverigedemokraterna... Så, eh, det är, ju en, det är ju en högernationalistisk våg som just nu går över hela västvärlden. Det är Donald Trump, det är Brexit, det är Marine Le Pen i Frankrike, regeringarna i Polen och Ungern. Och Sverigedemokraterna är en del av den rörelsen. Och De står för en helt annan samhällsvision än den som jag som liberal står för. De vill, ja, de vill slå sönder hela det europeiska samarbetet, att alla länder ska göra var sin Brexit, att vi, varje land ska sköta sig själv och strunta mer i de andra. De vill rulla tillbaka de framsteg vi har gjort på jämställdhetsområdet mellan kvinnor och män och har minskat tolerans i samhället. Och Sverigedemokraterna själva säger ju att de, det de avskyr allra mest, det är liberalism. Mm. Så att det är klart att den dörren är stängd. Den för vår, dörren är stängd. Ja, också mot Vänsterpartiet. Det är två stycken ytterlighetspartier som ju står för, står för en mm. helt annan ideologi, men den också, ligger också väldigt långt från liberalism. Du har ju eh, gjort någonting som är mm. ganska ovanligt. Eh, vi ska titta på ett citat som du sa, som du har eh, fått svara på ganska många gånger, när mm. du svor över mm. dina barns huvud. Mm. Jag vet vad alltså, Sverigedemokraterna är för parti. Det är ett parti som gör skillnad på människor och människor. Det är ett parti som har sina rötter i nynazismen och som fortfarande har en fot kvar, rejält parkerad i den rasistiska myllan. Mina söner och våra söner är adopterade från andra sidan jordklotet. Och de ska veta en sak. Jag kommer aldrig att medverka till att Sverigedemokraterna får politisk makt i vårt land. Och där låter det som att du står kvar. Den dörren är stängd. Ja. Mm. Då är Det ju också så att eh, det vi kunde se är att du stängde dörren till eh, Moderaterna och deras, deras partiledare Ulf Kristersson och eh, KD, som ändå ville bilda en minoritetsregering. Därför Du såg att det var stöd utav, de skulle behöva stöd av SD. ST. Ja, stöd är ju en sak. När man uttrycker det så, så låter det inte så farligt. Jag skulle säga att Hade det bara varit ett stöd då hade det varit helt okej. Okay. Då hade jag själv kunnat regera också, om man bara kan ta emot ett stöd. Men det blir ju inte så. För att, för, i verkligheten så blir det naturligtvis så att Sverigedemokraterna för att ge det stödet kommer att kräva en lång rad eftergifter. Och Då är det inte längre stöd utan då är det ju förhandlingar det blir. Och det är precis samma sits egentligen som om man tänker de senaste fyra åren så har ju Vänsterpartiet och Jonas Sjöstedt kunnat utpressa Lövenregeringen hela tiden får vi inte det här och det här och det här ja, då fäller vi regeringen men, och, så, men... och så har de fått massa makt och SD skulle hamna i samma sits i den här i, i, gentemot en MK-regering. Då litar du inte på vad Ulf Kristersson säger. Jo jag litar på att han vill inte ge SD makt. Det är bara det att eftersom Alliansen har 143 mandat i riksdagen och de rödgröna 144. Så Får man inte med sig SD på i stort sett varenda viktig fråga Så förlorar ju alliansregeringen all politik. Då blir det en Alliansregering som för vänsterpolitik i Sverige. Och det är ju ingen mening med, utan vitsen var ju för politik. Men då... med då krävs hela tiden att man kommer att tvingas att förhandla med SD. Gör man inte det så kommer ju SD ganska snabbt att fälla en sån regering. Men även om det är Annie löv som har uppdraget att sondera nu läget mm. som det heter. Så måste du väl ändå tala om för de som tittar på det som har röstat på det. Vad står du egentligen i det här? För att jag menar, det är ett läge som är förvirrande för, för mm. väljare, för våra tittare. Du säger nämligen nej till Ulf Kristerssons regering. Som mm. Han röstades ju ner. som mm. Statsminister. Mm. Och, det, och sen har du sagt nej till, Dörren är stängd mot Sverigedemokraterna. Mm. Och nu har du ett stort Skåneförbund som säger nej till S mm. och nej till att ha stöd och sitta i en regering. Tycker, Så nu mm. undrar man, Det är ett litet parti, Liberalerna. vad jag menar att det, det, det sonderingsuppdrag som Annie Lööf har nu, jag tycker det är rätt. Det handlar om att hitta en lösning mellan allianspartierna och något av de rödgröna partierna. Det är ju inte, inte Vänsterpartiet men i första hand Miljöpartiet eller Socialdemokraterna. Alltså, det finns sex partier mm. mellan. Alltså vi har åtta partier i riksdagen, men om man räknar bort SD och V så är det sex partier. Vi måste hitta en regeringslösning mellan de sex partierna. Och det betyder att i någon mening så måste det vara blocköverskridande samarbete. Det är ju hela, hela problemet nu kan man säga. Att vi har tre block i riksdagen: De rödgröna, Alliansen och SD. Och Det är bara det att inget av de blocken har ensamt tillräckligt mycket mandat för att kunna styra Sverige. Vi måste alltså samarbeta och då tycker några att vi ska samarbeta med SD medan jag säger låt oss samarbeta över blockgränsen. Mm, och blockgränserna är ju Socialdemokraterna. Eller Miljöpartiet. Ja, men de är också ett litet parti. Man måste ju ha jo. mer stöd ja, men, än så. Jo, men Alliansen plus Miljöpartiet blir ju största block i men riksdagen. Men du kan tänka dig att dörren är ju öppen mot Socialdemokraterna, om jag ställer den så konkret. Om Alliansen gemensamt tar ett sådant steg, så, och det har vi ju försökt, men alltså, så, är, så tycker jag att vi ska absolut öppna det. Och då, för då det. säger förbundet nej. Var, ja, hur hanterar du det? Ja, men till sist, jo, men att det finns olika uppfattningar mm. i ett parti i Det är ingen ganska kon... starkt uttalande som kommer igår kväll. Jo. Men de säger nej till ett sådant samarbete mm. och, och i ett visst läge så kan det ju vara så att då är det, det enda som återstår om man säger nej till det, det är att samarbeta med Sverigedemokraterna. Vi är ju inte där än, för just nu finns det ju på bordet också det här med alliansen och Miljöpartiet. Så det, jag tror den här, den här sonderingsrundan som nu pågår vi få gå i mål så ser vi var vi befinner oss. Men det, det kan ju bli ett läge. Där, där i praktiken så handlar det om ett samarbete, antingen med Sverigedemokraterna eller med socialdemokraterna. Om det handlar om att samarbeta med Sverigedemokraterna är du beredd att avgå, då för att du kan inte. Göra det? Jag kommer inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Är du beredd att avgå för en sån fråga? För att den är Nej, ju så men, viktig för dig. Jag kommer inte, vi kommer inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Även ska... om det finns en majoritet inom ditt parti som tycker att det är fast, bättre? Ja, fast det, jag känner mitt parti tillräckligt mm. mycket. Det, Skåneförbundet har sin uppfattning, men att alltså det, det finns ingen majoritet i vårt parti för att samarbeta med Sverigedemokraterna. Hur förklarar du att förtroendet för dig har sjunkit? Då har ändå mm. stått upp för värderingar väldigt mm. tydligt. Man brukar anklaga politiker för att inte mm. göra det utan sticka upp ett finger ibland och titta vad, vad får man mest makt. Mm. Jag tror att det är, det är rätt många i Sverige nu, som, dels alla Sverigedemokrater naturligtvis, som anser att Sverigedemokraterna ska få mer makt. Men sen finns det många på högerkanten som tycker att, kanske inte de, att de vill att SD ska få mer makt, men de är beredda att acceptera det för att de själva ska få makt. Och jag står ju i vägen för dem nu, det ser ju dem. Och det är klart, för i deras ögon så, så de gör, ja, det som skrivs om mig nu i sociala medier och så, det är mycket grova saker från, från högerns svans, så att säga. Det är ju inte partiledningarna som gör det, men från svansen. Och det, det är klart, det där, det där, de, är, de är arga på mig därför jag står i vägen för, mm. för, för makt åt just nu. Och det men tror det är också påverkar. inom ditt eget parti folk som är kritiska? Ja, det är ju ingen som har i mitt parti som har tyckt att jag ska lämna men däremot så är det några som är kritiska mot den position. vi vi har intagit. Så får vi se. Alltså det, jag, jag känner mitt parti tillräckligt. mycket. Det finns, det finns naturligtvis de som tycker som, som det här uttalandet. men det finns ingen majoritet i vårt parti för att samarbeta med SD. När det var eh, omröstning om Ulf Kristoffersson som... Ulf Kristersson, som eh, statsminister. Han röstades ju ner. Då gick ni fram, partiledare och eh, ledamöter i riksdagen och höll anföranden. Och Ditt var väldigt starkt. Du sa så här. Liberalerna och jag själv har utsatts för en formidabel hat och hetskampanj de senaste veckorna. Inte från den moderata partiledningen, men från den svenska högerns svans. Under mina 25 år i politiken har jag inte upplevt något liknande. Hur har det här påverkat dig? De lyckas ju inte rubba min uppfattning. Utan det beror ju som sagt på detta att jag står i vägen nu mm. för att SD ska få makt. Och, och det är klart, de har vänt, SD och den svenska så säga, extremhögern har väntat länge på det här tillfället. Nu ska de minsann få bestämma i Sverige, och så står jag där. och säger att det får de får inte. Men hur har det påverkat dig som person? Du säger att det här ja, är jag, det värsta det, du jag, varit med om ja, på 25 år. Ja, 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 ja. Jo, jag tycker det är obehagligt. Mm. Det, är klart det, är. Eh, det är klart det är. Men de kommer ju inte, de kommer ju inte liksom få mig att ändra mig för detta. Mm. Du, den, det, det läge som vi befinner oss i nu eh, är ju också du har ju satt och pratat om det innan här. Att förut är det ju höger och vänster väldigt tydligt och framförallt ekonomi mm. har det handlat om då. Och nu handlar det om helt andra frågor som har tagit över. Mm. Är vi på väg mot någonting helt annat ser du det? Det brukar talas om det tredje blocket. Det är ju en miljon som har röstat nu på Sverigedemokraterna. Mm. Är vi på väg mot en helt annan typ av politisk landskap? Ja, jag tror det. Det exakta svaret är väl att det är för tidigt att säga men min prognos är att det är så. Att det här är ingen tillfällig fluga nu den här, den här nya värderingskonflikten som har vuxit fram under ett mm. antal år. Vi ser den internationellt över hela västvärlden. Och det, så vi hade ju, om vi går tillbaka några år årtionden så har vi haft värderingsskiften förr. Vi hade 68-vänstern som ju präglade 15-20 år framåt hela samhällsdebatten, i hela västvärlden. Sen kom liberaliseringsvågen på 80-talet och Berlinmurens fall som gjorde att socialism, socialismen ansågs helt dödförklarad. Och så har det varit en ganska liberal våg måste man säga under ett antal årtionden med globalisering, och frihandel, marknadsekonomi, stigande välstånd fler och fler demokratier. också i den fattiga världen. Och Nu sker det ett skifte mot en mer högernationalistisk och varför våg. Varför står inte liberalerna starkare i det här? landskapet. Varför för ni en tynande ja, vi, tillvaro? Ja, Vad ska du säga det beror på? Är ni dåliga på att föra ut Det landskapet? kan vi säkert vara men alltså det, är ju, det är ju den här fajten vi tar nu och det är bland annat nu, precis just nu tar vi den genom att säga nej till det, till det här att SD ska få regeringsmakt. Mm. Det, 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 det är ett ställningstagande som naturligtvis eftersom många naturligtvis vill, ja kan inte alliansen nu ta över med hjälp av väst så får vi alliansregering. Jo i och för sig får man det men, men, men SD får också väldigt en massa makt. Och det, då måste man liksom fundera på vad är det riktigt viktiga och gå tillbaka till? Vad är, vad är det som är allra viktigast? För en liberal? Ja, jag har var och en funderar på det. Jag funderar mm. utifrån mina liberala utgångspunkter. Och, då, och vad är det? Ja, men det? Till sist så den här liberala samhällsmodellen vi har i västvärlden med öppenhet, pluralism, globalisering, demokrati, eh, jämställdhet mellan kvinnor och män. Eh, att vi ska lösa saker tillsammans i Europa och i västvärlden. Det är viktigt, och, och det, ja, det är jätteviktigt också om skatten är 45 procent eller 44 procent, det är också jätteviktigt. Men det andra är ännu viktigare. Och varför eh, blir inte det belönat så att säga av väljarna tror du? Ja, det, det går en väldigt stark högernationalistisk våg som har ryckt med sig här i Sverige Så Jag tror, att det, finns, jag tror då att det finns ett par orsaker för varför vi har den här framgången för högerextrema partier just nu. Dels så har vi haft en kollaps i Mellanöstern. under ett antal år. Det har lett till både terrorhot men också en stor flyktingvåg. Parallellt med det så har vi haft en finanskris under många år i västvärlden. med hög arbetslöshet och så kommer det många flyktingar som också ska ha jobb och, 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 och mat på bordet. Och så. Det, det skapar spänningar i våra samhällen. så det skapar sig en oro och så utnyttjar de här extrema krafterna den, den där oron. Men oro den som finns, har ni varit dåliga tycker du på att fånga upp den? Ja, det har vi varit. Mm. Det är ju därför de här partierna växer. Mm. Det är klart det. Så vi vad har... skulle ni ha gjort istället? Ja, ja, eller ännu viktigare, vad ska vi göra framöver ja, nu? Och då, precis. då menar jag att det är klart, det, det viktiga för att bromsa de här extrema krafternas tillväxt, det är, det är inte bara att stå och skälla på dem nu, utan det handlar ju om att lösa integrationsproblemen. Mm. Så det, det, jag säga, det, det, är rätt, det är rätt drivet av de integrationsproblem vi har i Sverige, den här SDs framgångar. Och då, det handlar om kriminaliteten, det handlar om situationen i våra förorter. Att nyanlända som kommer hit ska snabbt hamna i jobb. Men många av dem är lågutbildade och då måste vi ha lite enklare jobb. Om vi kräver att alla ska ha studentexamen mm. det här, så blir det, det ja. alltså Men ja, men Det är ändå så att eh, många väljare valde att mer rösta på SD. Ja. Det är klart att jag är besviken på valresultatet, men nu får vi ju hantera det mm. utifrån vad det är. Och det, det är alltså Integration, återupprätta rättssamhälle och trygghet Det är centrala delar naturligtvis, mm. för att minska det missnöje som finns. Jag ska prata om tillit som också. Alliansen har ju byggts upp och ni har stått tillsammans på olika bilder. och så vidare. Så nu så ser det ut som att mycket mer splittrat. även om ni säger... Alla, från alla allianspartier att ni helst skulle vilja se en allians, alliansregering. Är det så att du säger hela tiden att du litar på Ulf Kristersson som moderatledare. Men finns det andra krafter inom Moderaterna som du tycker är, min, för din del, inte riktigt lika pålitliga? Ja, pålitliga eller inte, de är, rätt, inte de, på ja, de är väl rätt öppna med det här. Alltså Moderaterna i ett antal kommuner, inte minst i Skåne, har ju nu satt sig i, i tydliga samarbeten med SD och pläderar för att partiet mm. på riksplanet ska gå samma väg. Så att jag, jag vet att Ulf Kristersson inte vill det. Mm. Men det är ju bara att se över hur utvecklingen ser ut i Sverige och, och, och debatten inom, följa debatten inom Moderaterna det minsta för att se att det här kan gå åt, helt, åt ett helt annat håll. Och det är det som det är orolig för. Ulf Kristersson är inte satt här och det blev någon annan. Ja, det vet jag. Ja, men alltså det finns starka krafter inom, inom Moderaterna. Det är ju, Moderaterna har ju varit ett ytterkantsparti mm. egentligen under hela 1900-talet. Det har mm. inte funnits något parti till höger om dem. Men plötsligt så gör det det och så Det är ungefär som vi i mittenpartier alltid har haft. Vi har partier på ömsesidor, och det har liksom skapat två flanker hela tiden. Nu ser ni, är Moderaterna där också. Det, det är en påtaglig risk att Moderaterna. Det, jag, alltså Jimmy, tyvärr så har, kan Jimmy Åkesson få rätt detta att att tre partier, Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna är på väg långsiktigt att bilda en ny gruppering i svensk politik. Det tycker jag vore varit mycket, mycket olyckligt och det är därför jag är anledningen att hålla samman alliansen mm. i ett samarbete över blockgränsen. Men det ser ju inte ut att gå just nu. Inte precis just nu. Nej. Och då är det så att det låter på dig som att du mer kan tänka dig att gå över den andra gränsen till Miljöpartiet, Socialdemokraterna med Centerpartiet att det blir en mitten på ett annat sätt. Alliansen vill jag ska samarbeta över blockgränsen. Men den är ju väldigt splittrad just nu. Ja, just det. Jo. Men det är ju det, som, det, just nu, det som ingår i det här sonderingsuppdraget mm. just nu går ju ut på detta: att alliansen samlat ska gå över, till, ska gå, ja, gå över och samarbeta på andra sidan blockgränsen. Mm. Om det skulle konstateras här framöver under den här processen att det inte går. Nej, därför att det finns ett ja. väldigt konservativt block mm. istället. Om det om det konstateras att det inte går, mm. då är vi i ett nytt läge och då har vi en del svåra beslut att fatta. av den typen som du frågar om. Men, men, men vi är inte där. Vad skiljer dig och ditt parti från Annie Lööf och Centerpartiet? Det ser ut som de, i alla fall utåt sett sluter upp mer. kring mm. henne. Mm. Och det hon håller på med nu, nämligen sonderar åt mitten... Mm. Och över gränsen, jag tror Våra väljare är något mer splittrade. Eh, än vad deras är. Och varför då? Ja, men det har ju vilka som röstar på Ja, Vi har väl, eh, vi är nog snäppet mer borgerlig tradition i oss än vad Centern har. Det är väl det ena svaret på det. Det andra svaret är väl att vi också, har, vi är ett liberalt parti. Vi har en, det är ju de också, men vi har en tradition av en mycket liberal debattkultur där alla som tycker det här olika omedelbart går ut och säger det och kritiserar partilinjen på ett annat sätt än vad det är i andra partier. Jag, och det, det, det är både på gott och ont när man är partiledning men det är klart att det, det speglar, det är bra för det får alla att tänka efter. Mm. Och jag, tror att, jag tror dock, jag känner mitt parti tillräckligt tillräckligt mycket för att veta att stödet för att vi skulle samarbeta med SD det är mycket, mycket begränsat. i vårt parti. Mm. Finns det ett stöd som du känner är stort för dig fortfarande i ditt parti? Ja, ja, det, det, jag känner ja, ja. Mm. ja det finns ju ingen. Utan nu, nu diskut, nu, det är ju, han borde avgå, och så vidare. det är ju fullt med kolumner och ledarskribenter och sånt som skriver det just nu. Men det är ju de som... de de som skriver sånt just nu är de som vill att vi ska gå SD-spåret och de tycker att jag står i vägen för det. Mm. Och då har de ju helt rätt. Jag står i vägen för det. Partiråd ska ni ha? Ja. Finns det något datumsätt för det? Nej, det gör det. Vi har ett antal alternativa datum. Mm. Men det är ju, tanken är att vi kallar in partirådet när det verkligen finns en skarp regeringsfråga mm. att ta ställning till. Och det gör det inte än. Utan, men, det, och det kan vi... bli. Den här torsdagen det kan bli nästa. Ja, torsdag. Näst, den här torsdagen blir det inte. Men det, det är någon, min gissning är att det blir någon gång under ja, första halvan av december. Men det är, vi, det är ju talmannen som styr hela den här tidsprocessen. Mm. Och Annie Lööfs sondering kommer det vara. En, en del i det, ja, ja. Precis. Mm. Mm. ja. Vi följer det här med intresse, naturligtvis. Det gör alla just nu. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.